Hej och välkomna till ännu ett avsnitt utav mobilitetspodden av IUS Innovation. Podden där vi vill minska kunskapsgapet om mobilitet mellan branschen och allmänheten och samtidigt prata om mobilitet på ett kul och lättillgängligt sätt. Mitt namn är Patrik Westerius. Som vanligt har jag Anna Wahlström med mig här i studion jämte mig. Hej! Hallå! Allt bra med dig? Det är bra med mig. Gud. Hur är det själv? Det är fint. Härligt. Spännande avsnitt på gång idag. Mycket. Vi har ju nämligen en gäst med oss i studion för första gången på länge. Det har vi. En lång period av digitala gäster, vilket har varit väldigt kul det också. Men framför oss står ingen mindre än vår egna seniora rådgivare Mikael Olsson. Välkommen. Tack. Så kul att ha dig här, Mikael. Ja, verkligen. Det hade vi sett fram emot. Det känns roligt att få vara med här. Ja, och du är ändå relativt rutinerad i sådana här mediala sammanhang, får man säga. Ja, men det kan man säga att jag har varit genom åren väldigt mycket ute i massmedia. När man jobbar med kollektivtrafik som berör alla människor så blir det stort intresse från massmedia också. Ja, nej, men man, om man googlar Mikael Olsson så kan man se hur han blir grillad i både SVT och så här, Riksmorgonstudio och allt vad det heter. Så har det varit. Ja, det blir lite att leva upp till idag kanske. Ja, men det är absolut. Och det är nu kanske lite ringrostigt för det är något år sedan senast att jag var i olika studier. Men det ska bli kul att se vad jag kan bidra med här. Då ska vi nog få igång det här också alldeles strax, tänker vi. Men innan vi dyker ner i vad vi tycker är ett väldigt spännande ämne idag. Vi ska grotta ner oss lite i historien kring kollektivtrafik och hur det ledde fram till mobilitet. Men innan vi gör det så tänkte vi är lite nyfikna, som vi är med alla gäster, på din egna mobilitetsresa. Och hur ser ditt vardagsresa ut och har du gjort någon större förändring de senare åren? Jo, men det har man väl gjort. Nu har jag rest kollektivt i rätt så många år till och från arbete och även på fritiden då. Tänker väl numera ännu mer på hållbarhet och varför man gör det i samhället. Har också kanske gått över lite mer till cykel också emellanåt, så att variera cykel och kollektivtrafik. Mm. Men som vi nämnde precis är du ju också här seniorrådgivare på IUS och det blir man ju inte utan anledning. Man har varit med lite då i gamet och jag tänkte det är lite det vi ska fokusera på idag. Men om vi tänker, vad gör du som seniorrådgivare? Vad innebär den rollen för dig här på IUS? Ja, jag är ju det sedan årsskiftet kan man säga då. Och den innebär ju att jag ska vara rådgivare i mobilitetsfrågor både till offentliga och privata aktörer. Och det bygger på all den erfarenhet du har fångat upp under en ganska lång karriär, va? Ja, det är klart att jag har en stor erfarenhet ifrån kollektivtrafiken. Den har ju varit i över 40 år kan man säga. I många olika sätt och varit med i den utvecklingen då. Men under senare år så har det också glidit över till mer mobilitet. Och mobilitet är ju också kollektivtrafik, men det finns massa andra delar i mobiliteten som är viktiga, som exempelvis gång och cykel. Mm. Men om vi blickar tillbaka över den här ungefär 40 år långa karriären. Om du får börja bara brett så här och beskriva lite hur utvecklingen har sett ut, alltså lite kring utifrån din resa. Om vi börjar från början, vart börjar vi då? Ja, vi börjar faktiskt så långt tillbaka i tiden som 1980. Och då visste inte Mika riktigt vad han skulle göra i livet. Så att jag började köra buss. Och då var, ja, tankarna var ju att jag skulle köra buss i ett halvår år och så skulle jag fundera på livet. Nu har det gått då, vad är det, snart 42 år och jag blir kvar i den här branschen. Och har du kommit på vad du ska göra med livet ännu? Ja, men det är en bra fråga faktiskt. Jag kom väl på efter ett tag att mitt liv var väldigt mycket att jobba med kollektivtrafik då. Och man gjorde någonting värdefullt i livet, hjälpa till att göra det lättare för människornas vardag, kändes helt rätt med ur hållbarhetsperspektivet, så att därför har jag gått, kan man säga, den långa vägen inom branschen. Jag körde buss några år, jag har städat bussar, jag har jobbat med planering, mycket personalfrågor, och sedan då kom jag, och då var jag ju ute hos i aktörerna som kör trafik och har den uppgiften då. Men sedan slutet på 90-talet så började jag då på Västtrafik då, och då kom jag in i en ny fas i livet och jobbade här inne, och då blir det också väldigt mycket med samhällsplanering, men också mycket
politik och de frågorna som varit väldigt intressanta då. Så det har varit en väldigt lång resa faktiskt. Och den resan var jag ju med på, kan man säga, på kollektivtrafikens utveckling i Sverige. Den hade ju stått still under rätt så många år, för bilismen tog ju väldigt mycket av det kollektiva resandet under 40, eller 50- och 60-talet då. Mm. Och sen då kom en kollektivtrafik, ny kollektivtrafiklag 78 då, landsting och kommunerna skulle då utöka trafiken. Mm. Och då byggde man ut mycket trafik, och i den vevan så började man bussförare. Och det var på så sätt jag kom in i den här branschen. Mm. Så det är en sån här klassisk resa från golvet upp till finrummen lite grann? Ja, det kan man väl säga. Och det har varit en jätterolig resa. Kanske inte lika lätt att göra idag, tror jag inte. Kanske, jag vet inte. Och jag hade inga tankar på att göra den här resan från köra buss upp till i det här fallet chefsställningar och ledningsgruppen på Västtrafik. Då. Gud vad roligt. Det är så kul att höra dig prata om det här, Mikael. Det är ja, en fantastisk resa som du har gjort ju under de här åren. Men om vi bara tänker lite, för du har ju ett långt perspektiv och mycket erfarenhet kring det här, och vi bara nämner ju kollektivtrafik i förbifarten som att det är en självklarhet. Precis. Men om du får ge din långa livsvisdom kring, vad är definitionen av kollektivtrafik för dig? Nej, men kollektivtrafik är ju att resa tillsammans, att människor reser tillsammans, och den är öppen för alla. Mm. Och den skapar då skapar jämlikhet i samhället och skapar förutsättningar för människorna att kunna förflytta sig till både arbete och skola. Mm. Och om jag säger åka kommunalt, vad säger du då? Ja, det är ju många som säger det, och man kan förstå det, att, och det har ju varit kommunalt i många år förut. Numera så äger ju inte kommunerna kollektivtrafiken, i alla fall inte här i Västsverige och även på många andra ställen, utan det är regionen som äger trafiken då. Men att man säger åka kommunalt är rätt så logiskt på ett vis, för att mest gör man ju korta resor inom sin kommun. Det är så det fungerar faktiskt. Så att jag brukar rätta min fru, mina barn, när de säger det, att nej, du åker inte kommunalt, du åker i en regional trafik. Ja. Regionalt upphandlad trafik, ja. Och så har du en PowerPoint-presentation. Ja, precis, precis. Ja, det är den man ska dra fram när kompisar också säger kommunalt. Precis, fått också banner av min fru inom livet. Varför ska du gå i försvarsställning när det gäller kollektivtrafik? För det är det här jag brinner för. Ja, precis, precis. Jag vet ju bäst, ja. Tycker hon då. Ja, det är roligt, för på tal om så här, vad kompisar säger, för kollektivtrafik, det berör väldigt många. Absolut. Det är väldigt uppenbart, det är ju liksom mitt i där alla är. Mm. Så det är svårt att undvika kollektivtrafiken. Men någonting som alltid kommer på tal är ju det här klassiska, varför är inte kollektivtrafiken gratis? Ja, det kommer ju upp väldigt ofta då. Ja. Och då kan man fundera lite på det, att det är ju egentligen hur man använder samhällsresurser på bästa sätt. Kollektivtrafiken är ju idag då, säger man oftast, ja, man generaliserar lite, att den biljettintäkterna står för 50% av intäkterna. Mm. Resten då är en investering ifrån samhället då, 50%. Skulle man låta den vara helt gratis, ja, då måste man ju hitta de pengarna någon annanstans. Mm. Då har man då, idag äger ju, ja, typ här i Västra Götaland så äger ju Västra Götalandsregionen kollektivtrafiken, och det finns ju två delar som är väldigt viktiga för regionen. Det är sjukvård och kollektivtrafik. Mm. Och skulle man då låta kollektivtrafiken vara gratis, ja, då måste man ju ta de pengarna från någon annanstans. Mm. Och då skulle man antingen ta från sjukvården eller så man höja skatten då. Det kanske inte är så bra. Mm. Och ett annat problem är om det blir gratis. Om man inte kan göra det, ja, då får man kanske dra ner på trafiken istället. Och då blir det ett mindre hållbart resande totalt sett. Så att, ja, det finns kanske inte något rätt eller fel, men det handlar ju väldigt mycket om finansiering. Mm. Därför får man ta betalt. Mm. Man har ju också gjort en del sådana här projekt där man har testat gratis kollektivtrafik, och det finns andra delar som det drar med sig, att det blir värmestuga för folk och Och sen har man lite beroende på vad man har för syfte med att ha en gratis kollektivtrafik. Har man ju testat i
Österrike och i om det är Estland eller Litauen att ha gratis eller så när på gratis i alla fall. Med målet att öka det kollektiva resandet, öka det hållbara resandet. Och där har man ändå sett att effekterna faktiskt uteblir. I Wien så hade man ju den här 1 euro per dag, 365 euro på ett år, som är väldigt billigt då. Men det, alltså, färdmedelsfördelningen, alltså hur vi alla transporterar sig på cykel, gång, bil, kollektivtrafik och så vidare. Den ändrar, då ökar ju bara kollektivtrafik med 1%. Så att det är ganska dåligt. Ter sig som att det inte är en källa för att öka det hållbara resandet bara för att vi säger att kollektivtrafiken är gratis. Så att, nej, men så är det. Och det har man sett på många ställen då. Och sen kan jag ha full förståelse för att det kan vara tufft för vissa personer just med att betala för ett periodkort. Sånt där. Det måste man ha respekt för då i vissa områden då. Sen är det också stor risk om det blir gratis att man tar också resenärer från annat hållbart resande som gång och cykel. Så är det ju. Det låter ju verkligen som att det krävs ett helhetsperspektiv. Både man måste vara lite insatt i hur budgetar fungerar på regional nivå och också. Alltså, som du säger, det sista här med tar vi från fel typ av resan i så fall också. Så att det helhetsperspektiv krävs ju uppenbarligen. Ja, precis. Och det, jag tycker det är viktigt att lyfta detta, för att det är inte alla som ens vet att det är liksom subventionerat med 50%. Det är ju väldigt mycket. Så att om vi då skulle sagt att alltså vad det egentligen kostar, så är det egentligen dubbla priset för det som samhället betalar då. Ja, men så är det ju, va. Och man kan ju ta siffror, nu tar på ett ungefär, men tar man det här Västra Götaland så kanske totala kostnaden ligger kanske runt 10 miljarder och så får man in intäkter på runt 5 miljarder. Ja, då måste man hitta de 5 miljarderna någon annanstans. Och 5 miljarder är rätt så mycket pengar. Det är det. Ja, det är en slant. Ja, kan vi inte cirkulera tillbaka lite också till det här varför det är så viktigt med kollektivtrafik? Du nämnde lite kort det här med jämlikhet. Mm. För kollektivtrafiken är ju en väldigt stor del av ryggraden i städerna. Jo, men den är jätteviktig och det är därför samhället investerar i kollektivtrafik. Det finns många olika delar. Jag nämnde jämlikhet. Det gäller att man har större arbetsregioner. Folk kan röra sig på både när det gäller arbete, skola men också fritid då. Men sedan är också andra delar i samhället. Det minskar trängseln på våra vägar. Skulle alla sitta i bilar istället så skulle man kanske vara tvungen att bygga ut vägar ännu mer, och det skapar ju inte något hållbarhet, parkering, skulle man vara tvungen att ta från stadens yta då, och så. Det är ju en prioritering hela tiden, och man får in väldigt många fler i ett kollektivtrafikfordon när man jämför det. Det blir rätt så långa bilköer om de, bara man skulle tömma ett fordon i kollektivtrafiken då. Och, så det är många viktiga delar i det här, så det finns väldigt mycket som man pratar om. Man pratar om isberget under vattenytan av alla de här delar som man inte kanske räknar hem direkt, men ett samhälle skulle inte fungera om man inte hade det. Och tar man exempelvis när Västra Götaland kom till runt 99 då, så Västtrafik i det här fallet varit ett väldigt viktigt shit för att få hela regionen att fungera på ett bra sätt. Och när vi då liksom nämner lite gamla årtal och sådär, så tänkte jag om du kunde hjälpa oss att backtracka lite kring, det är mycket lagstiftning kring kollektivtrafik som har ändrats genom åren. Med så här trafikhuvudmannalag och sånt på 70-talet. Och, du har ju varit med i den utvecklingen. Skulle du vilja väl beskriva lite de här viktiga förändringarna i framförallt lagstiftningen som har skett genom åren? Ja, en viktig lagstiftning var den som kom till, jag tror det är 1978 då, där landstingen och kommunerna tog över kollektivtrafiken. Förut var det ju så att det var privata, väldigt ofta privata, det fanns också kommunala bolag och sådär som körde trafiken med sitt biljettpris, och genom att kollektivtrafiken hade gått ner så mycket som jag sa tidigare när bilismen hade kommit på 50-60-talet, så var det väldigt mycket trafik som man stängde, la ner tågtrafik bland annat, man ersatte med en viss busstrafik. Många orter på landsbygden hade i princip ingen kollektivtrafik då. Och när den kom till så såg man att här måste vi satsa, för att det var ju också mycket en utveckling i hela samhället. Det hade varit under 70-talet med byggnationer och sånt där. Och då byggdes trafiken ut rätt så rejält. Men är också en annan viktig del för att underlätta för resenärerna var ju att man inom ett län då hade ett gemensamt
biljettsystem. Och förr i tiden fungerade det så att åkte du från en ort med ett bussföretag, exempelvis från era områden i Ale kommun då, ja, då fick du lösa en biljett till Göteborg. Sen när du hoppade på en spårvagn fick du lösa en ny biljett. Eller man hade fler. Så gjorde man då ett gemensamt system. Och det var väldigt avgörande. För det var ju för att underlätta för resenärerna då. Mm. Och liknande pratar man ju om att göra för hela landet. Kan vi bara slänga in också som en liten... Ja, men så är det väl. Mm. Den var en viktig del. Och så började man bygga ut trafiken då. På många ställen. Som en stor investering i kollektivtrafiken. För att klara framtidens hållbarhet helt enkelt. Mm. Och om vi tänker också på andra sådana här stora transformationer, så har ju här i Göteborg har det ju alltid funnits ett Västtrafik, även om det är självklart för oss idag. Ja. Hur såg det ut lite innan Västtrafik kom till världen? Om man säger? Ja, här i Göteborg så drev ju Göteborgs stad trafiken inom Göteborgs kommun. Då. Det heter ju stadstrafiken då. Sen hade man inom Göteborgsregionen, det hade man i hela Sverige olika andra bolag då. Men tog man det här så fanns det Göteborgsregionens lokaltrafik också, som hade kranskommuner här i Göteborg. Men då samarbetar man ju med stadstrafiken, man hade samarbetssystem då. Så att det gick ju rätt så bra det samarbetet, men sen blir det ju alltid så gränser, men när Västra Götaland bildades så det är ju hela 49 kommuner plus Kungsbacka som ligger i Halland är också med, kan man säga, till viss del i det samarbetet då. Så blir det ju en större helhet i att jobba tillsammans då. Men det har varit en väldigt viktig utveckling av kollektivtrafiken. Den satsning som har gjort då har ju ökat resan. Sen fick det en smäll då under pandemin då. Men tar man den resan som har gjort, jag vet ju, när jag var på Västtrafik så sätter vi ett fördubblingsmål. 2006 då var det runt 200 miljoner resor per år som gjordes. Och innan pandemin 2019 så var det uppe i 355 miljoner resor. Mm. Och man hade kunnat klara det målet utan något problem till 2025. Nu är det snarare så att man har tappat mycket och nu börjar många kunna komma tillbaka igen. Men man tror ju att man ska kunna återhämta att det är fram till 2025, det resan hade 2019. Mm. Förhoppningsvis går det fortare. Mm. Så Västtrafik, vad har Västtrafik inneburit för regionen? Alltså, hur har det påverkat? Ja, men det har varit viktigt för regionen. Man har gjort väldigt stora investeringar, bland annat i tågtrafiken. Att man kan åka längre sträckor, plugga, arbeta. Det går rätt så fort. Den investeringen har varit viktig för att få ihop hela regionen då. Men sen också då i stort då har man gjort mycket satsningar för att man vill ha, regionen ser väldigt olika ut. Här finns en stor stad som är Göteborg. Mm. Sen finns det otroligt mycket landsbygd då. Men man har ändå försökt, vi pratar mycket jämlikhet, skapa förutsättningar. Det är klart att man kan inte ha samma service på landsbygden, men det är ändå viktigt att man jobbar ut efter vissa måltal. Vilken service ska man ha på landsbygden, vilka ska man ha i städerna, och att man känner att det finns en rättvisa bakom det på något vis. Ja, för kollektivtrafiken ska ju finnas till för alla. Men, och den är ju viktig då, och det kan man ju titta på sen när man kommer in i framtiden. Så gäller det kanske hitta olika lösningar på det för att de ska vara så effektiva och bra som möjligt. Då. Mm. Men klart, Västtrafik har varit en viktig del att få ihop Västra Götalandsregionen. Mm. Så är det. En tämligen stor transformation får man ju säga. Mm. Men jag tänker, om man tänker på transformationer, så har ju i sig inom kollektivtrafiken det skett en hel del transformationer också, inte minst inom hållbarhet. Idag känns ju det här med en tung dieselbuss inte alls sexigt, utan vi är ganska stolta här i Göteborg över att vara en ganska stor elbussflotta. Hur har du sett den här tillväxten och fokus på hållbarhet genom den år? Det är en väldigt stor förändring då, och jag kan säga det börjar redan, kan man säga, tror jag, i slutet på 80-talet, början på 90-talet diskutera. Då var ju diesel, det handlar väldigt mycket om diesel när vi pratar bussar och sånt där. Och tittar man på alternativ och en bättre kvalitet på diesel. Men det är klart, när jag började 1980 så hade vi väldigt många, det var bara diesel och bussar som kanske inte var så rena, och det var bussar som
ja, stora åskmoln, gamla bussar då, när man körde som bilarna fick på sig bakom. Då. Så att det var ju, det har varit en otrolig utveckling och den har varit nödvändig för att man har ju alltid, även förr, sagt att kollektivtrafiken ska vara bättre för miljön att en och en sitter och åker sina bilar. Då. Så den här utvecklingen som var, som började på 90-talet, då var det mycket utveckling av alternativa bränslen, då, biogas, etanol och sen har det kommit det som vi pratar biodiesel och det kan vara RME, HVO och olika sorter. Då. Och nu då, under de senaste åren så har det varit en stark utveckling på elektrifiering och i första hand stadstrafiken. Då. Och den har ju varit otroligt viktig av utsläppen där, men också en annan viktig del i elektrifiering, det är bullret. För att få bort bullret för de som bor i närheten av trafiken. Så att den är ju jätteintressant och rolig. Och den har ju kommit till mycket för att man har jobbat tillsammans. Tar man här i Göteborg så hade man ju projekt Electricity exempelvis. Där var flera aktörer i staden, Västtrafik, Västra Götalandsregionen. Det har varit Volvo då, som har varit väldigt drivande i den här frågan. Mm. Och man körde det tillsammans. Man hade ju en testlinje då, under rätt så många år. Där man körde och testade elbussar. Och det ser man ju. När man jobbar tillsammans, jobbar med innovation, så ger det resultat till slut. Mm. Och det, jag tänker, det är inte bara bullret för folk som är utanför bussen. Nej. Utan kundupplevelsen, som jag då åker mycket stombussen 16 här. Mm. Så förr när man stod längst bak vid motorn, eller om den sitter längst fram, vet jag inte. Men när man stod jämte motorn i alla fall, så var det dånade ganska bra. Nu är man ganska bortskämd med en ganska behaglig upplevelse ombord på bussen. Jo, men absolut. Och här är en otrolig utveckling av elektrifieringen. Och det är ju stadstrafiken just nu, men det kommer att komma regiontrafik också om några år, tror jag. Sen när det gäller då här i Västra Götalandsregionen, förut hade man ju gas på bussarna i städerna, nu är det elektrifiering som gäller, men då satsar man på gas istället i regionala trafiken. Så att, ja, och då har man fossilfria bränslen rätt över. Men hållbarhet är ju inte bara det ekologiska perspektivet, miljöperspektivet, utan man pratar ju mycket om social hållbarhet inom kollektivtrafik. Och det var inte en självklarhet förr, alltså i diskussionen kanske? Nej, det har det inte varit. Och det pratar man mycket om idag. Den är otroligt viktig, att den sociala hållbarheten, att den är till för alla människor i samhället. Då. Och det ser ju väldigt olika ut på olika ställen. Då. Och det gäller ju att tänka till hela tiden för att också kunna nå alla människor i samhället på ett bra sätt så att de känner sig trygga. Tar man de här delarna, många har ju kanske andra språk, kan det vara, gäller att kunna nå dem, och det har man jobbat med i många år då. Men också titta på områden där man måste tänka mycket social hållbarhet, för att många har ju inte något annat val än att välja kollektivtrafiken. Mm. Det blir väldigt tydligt under pandemin exempelvis. Då försjönk ju resandet väldigt mycket på sin håll. Men vissa områden som inte hade något val att jobba hemma, så låg det på en rätt så hög nivå, och då måste man ju tänka hela vägen ut hur säkerställer man för dem ur det perspektivet. Så att social hållbarhet och tänka hela vägen ut, och social hållbarhet handlar ju om också det här med tillverkning av fordon och allt sånt där, barnarbete och allt den delen, den är jätteviktig. Ja, men det är ju någonting vi har konstaterat tidigare i podden, att just hållbarhetsfrågan, när man lyfter på det locket, så är det ganska mycket som ligger i den lådan. Så att, Ja, det ser man ju också från de FN-målen som är framme, så handlar det väldigt mycket om social hållbarhet. Mm. Men, så att det är ju tre perspektiv, det är ju ekologisk hållbarhet, social hållbarhet, men inte förglömma den ekonomiska hållbarheten också. Mm. För den är också otroligt viktig, vi var inne på det förut, vad kollektivtrafik kostar och sånt där. Och då gäller det att använda pengar på så rätt sätt som möjligt, så man får ut det bästa möjliga ut mot resenärerna och kunderna. Då. Mm. Precis. Hållbarhet är en jättestor transformering vi har sett. Men utan att vara alldeles för fokuserad på din ålder, men du har ju också vuxit upp i en analog ålder som senare har blivit digital. Och det har väl inte minst påverkat kollektivtrafiken.
Ja, det har han gjort. Man kan ju ta, vi kan ta det när det gäller biljetter och sånt först. Då. Mm. Förut var det ju, ja, när jag började köra så var det bara pappersbiljetter. Det fanns periodkort, men det var en pappersbiljett man visade upp. Det var kuponger man stämplade i. Där jag körde i alla fall en mekanisk apparat. Då. Ja, men den kommer jag också ihåg. Mm. Den stämpel och den gröna, den gröna fina. Ja, och det finns en annan typ av biljetter. Så den var ju väldigt annorlunda. Sen kom ju, och då hade man ju ändå samordnat ett system som man kunde använda. Beroende på hur mycket man betalade i hela regionen. Då. Sen kom ju nästa steg när man bestämde sig för att upphandla ett nytt biljettsystem. Det gjorde många huvudmän i Sverige då, och då blev det mer, ja, man gick ju lite mer åt de här riktiga kort, typ aktiv kontokort eller Västtrafikkortet som vi sa då, och då stämplar man dem i maskinen och man kunde få fixa statistik på ett annat sätt och sådär. Och jag vet ju hade jag precis börjat på Västtrafik när man drog igång det projektet då, och då, det är ju bra när man har starka mål, men det skulle lösa allting. Så vi fick kontroll på om man skulle kunna handla allt med det kortet. Nu blir det inte riktigt så då, men det var ett stort steg ändå att man visade upp sitt kort eller stämplade i maskinen då. Och detta är ju då, det systemet är runt 20 år sedan man köpte in det då och utvecklade det. Men sen kom ju nästa steg då när det gäller den delen, var ju när, kan man säga, mycket har ju varit när smartphonen kom. Och att man kunde börja använda den som redskap i kollektivtrafiken. Där har ju många glidit över till digitala biljetter i mobiltelefonen. Då. Så att det har varit en otrolig utveckling från, som du säger, väldigt analog till mycket mer dialog. Och det kommer bara fortsätta den utvecklingen. Mm. Mm. Ja, spännande vad som kommer nästa generation. Precis. Ja, det kan vi bara spekulera om. Men man tänker ju att det här betyder ju väldigt mycket för mycket människor. Alltså det blir ju mer tillgängligt och enkelt att få tag på biljetter. Eftersom att alla, de flesta ska jag säga, har ju smartphones med de här typen av appar i dag. Som gör det väldigt enkelt att köpa en biljett on the fly så att säga. Och inte behöver gå via någon försäljare eller så. Men det är som ni säger, det är jätteviktigt. Det är också jätteviktigt att göra det enkelt att åka kollektivt. Mm. Den delen är, och den måste man jobba med hela tiden. För det har inte alltid varit så enkelt. Nej. Att komma in i kollektivtrafiken som ny. Då. Så att den är jätteintressant. Men man tittar på andra delar i transformeringen, så har ju, ta det här med tidtabeller. Då. Det är inte så många år sedan man hade bara tryckta tidtabeller som man skickade hem till kunderna. Och man kunde ändra dem en gång per år ungefär. Mm. Och det var väl också ganska långt innan det gick i, alltså man började köra trafiken, som man också bestämde tidtabellen. Ja, men absolut, det var en jättelång process. Mm. Det tog flera år och så skickade man ut dem då. Och sen så fick kunderna nöja sig med det. Och sen var det, ibland hade det blivit fel, nu måste vi trycka upp nya då. Mm. Och så var det en lång process då. Ja. Men samtidigt då, nu finns det ju då också tidtabeller och se när bussen eller tåget eller småvagn eller båt kommer. Det finns ju i realtid. Ja, precis. Man kan också följa bussen eller då fordonet precis. På kartan. Och den utvecklingen kommer bara öka då. Och den är också viktig. Men kommunikationen till respektive kund, för att den vill ju veta sin resa och se hur man planerar då. Mm. Så den är jätteintressant. Men all den här utvecklingen gör ju också att kunderna ställer större och större krav också. Mm. Att det ska fungera i vardagen. Mm. Ja, det tangerar väl det som vi ofta har pratat om i den här podden, just att den mobiliteten som vi vill ha, den ska vara individbaserad. Ja, ja. Ut efter mina behov. Det blir lite så här cyniskt, men jag skiter lite i vad ni andra ska resa eller hur när och hur och så. Men jag vill ha min resa här och nu på det här sättet. Det är det som gör det så himla komplext med kollektivtrafik. Mm. Alltså bilen, cykeln, att man går, du bestämmer dig själv och du vet när du ska avgå, du vet när du ska komma fram, du bestämmer din väg. Kollektivtrafiken ska ju funka för alla. Precis. Och alla har ju individuella behov. Men så är det ju, va? Så är det ju va? Precis. Och därför då, när man bygger upp de här behoven och hela samhället har blivit mer individbaserat, så är det ju. Det betyder ju också att man måste ha oftast en helt annan overhead. Organisation i bakgrunden, ta kundservice
är jätteviktig idag. Nu är det sociala medier. Tar man som Västtrafik då, som jag känner till väldigt väl och varit med och byggt upp många saker, så har man ju en störningscentral som hoppar in information ut till kunderna när det händer saker och ting, men också sätter in fordon när det är stopp på tåg. Så att, just för att klara också. Och sen växer städer, det skapar, och det är jätteintressant när man bygger ut städer, en jätteutveckling, men det betyder också att det finns risk för att det ska hända mer saker och mer människor blir det. Så att hela viktigt med digitaliseringen och alla de här delarna, men det finns, behövs alltid också en kanske en ännu större organisation i bakgrunden. Mm. Ja, nej men vilken resa, Mikael. Låter som du har koll på det med kollektivtrafiken då? Jo, men man har skaplig koll och ibland blir man lite nörd, om man säger så, i vissa frågor. Ja. Men det är väldigt intressant. Jag, som du säger, 40 år har gått väldigt fort. Det är klart att det har varit en resa, otroligt mycket roligt. Men det är klart att det har varit också tuffa tider. Som inledde med det, så har jag varit kanske van vid massmedia, och det fanns perioder när Västtrafiks varumärke var rätt så nedkört i botten för dryga 10 år sedan. Så sa till mig Radio Göteborg till mig att lika bra du flyttar hit, för vi behöver prata med dig varje dag i princip. men samtidigt så blir det ju ur kriser, så blir det oftast någonting bra också då. Mm. Och tittar man, och vi kommer prata kanske mer om det, men den resan vi gjort, så måste man hela tiden också, ja, det är viktigt att ha med sig historien. Mm. Men det måste, man måste se framåt. Mm. Och det finns ju hur mycket intressant som händer i framtiden. Mm. Och det, ja, jag vill nog vara med ett litet tag till. Ja. Det är klart. Det får du jättegärna vara. Ja. Och vi kan ju verkligen skriva under. Jag förstår ju ditt engagemang och att du har hållit på så här länge med det. För man brinner ju för det, även om man bara har jobbat en bråkdel av vad du har jobbat med det. Så, ja. Nej, men så är det ju. För att det är ju egentligen, det är ju, vi gör någonting för människorna, ja, att de ska kunna ha en bra vardag och underlätta vardagen helt enkelt. Och det har varit på något vis drivkraften hela tiden då, i den delen. Då. Och sen kollektivtrafiken, som vi var inne på, att många engagerar sig, ja, den är ju live hela tiden. Mm. Ja, den är väldigt uppenbar i hela stadsbilden. Precis. Mm. Men jag tänker nu, om du ändå ska vara med oss ett tag till, som vi så gärna vill då. Om du får, baserat lite på dina erfarenheter och hur du sett utvecklingen historiskt sett, om du får blicka framåt nu istället. Nu pratar vi pratar ju egentligen om mobilitet snarare än kollektivtrafik. Man säger det är ryggraden i mobilitet. Vad väldigt brett nu, vad ser du kollektivtrafiken och mobilitet vara på väg? Hur ser det ut i framtiden? Ja, det är ju alltid svårt att se in i framtiden. Brukar det vara. Ja, och men den är otroligt intressant då, och man kan ta, som jag var inne på, kollektivtrafiken kommer alltid vara stommen i det, eller ryggraden i det hela då. Men går man bara några år tillbaka i tiden, så tittar man ju på, ja, var jag väl bara fokuserad på kollektivtrafik då. Mer nu tittar man på mobilitet i stort, och tar man exempelvis bara så enkla saker som gång och cykel, så är den jätteviktig att jobba med. Och det är så här att, ja, det bästa är ju för alla om de korta resorna, exempelvis i en stad, ersätts mer och mer med gång och cykel. Mm. Ur hållbarhetsperspektivet för samhället är det mycket bättre, men också för individen, för då får man ju gratis motion och sådana här saker, och då kan man också använda resurserna på de kollektiva resurserna, kollektivtrafikens resurser, på andra ställen för att få in ännu mer kunder. Så att den är en del. Sen är det ju också så här, när det kommer nymodigheter då. Ja, det är inte så många år sedan elsparkcyklarna kom, och det har ni pratat med podden förut. Mm. Ja, då är ju alltid folk aviga till det, till att börja med. Mm. Men det gäller ju att våga testa nya saker. Och det tror jag också är otroligt viktigt, att det är oftast de privata aktörerna som gör de investeringarna, för de, den delen har ofta inte samhället råd med att hålla på med så stora innovationer och testa då. Så att den är jätteviktig. Men sedan är det viktigt kanske att få in den här delen i det. Men det är också så att, ska alla ha klart för historien, folk var väldigt kritiska när spårvagnen kom en gång i tiden här i Göteborg. Mm. Så att det, så kommer det alltid att vara då. Mm. Så att mycket
jobbat tills, vi kommer nog in på det, men mycket våga testa, våga utveckla, och det är egentligen mobiliteten som ska se till så att jag får ett ännu mer hållbart liv och resande. Här i Västra Götaland säger man alltid att man ska ha det goda livet, och då måste man titta på olika mobilitetslösningar in i framtiden då. Och det finns många olika delar i det då. Mm. Det låter som vi kommer inte få anledning att prata mindre om mobilitet framöver i alla fall. Nej, och det märker man ju i samhället att folk blir mer och mer intresserade. Så är det också. Där den har, och det har jag sett skillnaden idag, att just det med hållbarhet och hållbara resor har fått en helt annan status i samhället. Ja, kul, och det är det vi vill. Det är exakt, det är det vi främjar för här. Ja. Innan vi avrundar idag så måste jag bara slänga in en liten nördfråga här till dig. Om du får välja M29, M30, M31, M32, 33 eller 34, vilken är din favoritspårvagn? Ja, man kan vara nostalgisk då. Jag har ju förut tyckt innan den nya M33 kom att M31 var den jag gillade bäst. Vi får nog kanske lägga till sedan tydligare vad det innebär. Vad det innebär då. Men M31. Men den senaste spårvagnen som heter M33 som har kommit till Göteborg. Mm. Sen kommer ju M34 att komma senare också. Men den är jag väldigt förtjust i. Mm. Som tur är så går väldigt många sådana nya på den linjen jag åker på, linje 5. Ja, just det. Så det känns väldigt bra. Men det gäller ju att man har ju utvecklat allting nu med lätt. Det är viktigt i en vagn, och helst som går i stadstrafik, så att det finns gott om plats. Och ibland behöver man inte alltid sitta utan även stå då. Va? Mm. För att det är ju ändå så att när man åker inom Uppsala, så tror jag att ungefär snittrestiden för många är bara runt 5 minuter. Mm. Och då ska man kunna ändå ta sig in och ut fort. Det är viktigt att ha gott om plats. Och sen också att de nya vagnarna är ju en helt annan stabilitet, brakar inte lika mycket när det åker på spåren. Så här. Man kan, är tillgängliga för alla. Ja, tillgängliga. Så att det just nu så jag känner en viss stolthet i det då. Sen är det väl, man kan alltid vara nostalgisk då, men jag tror att den dagen även de du kallar nu har M28 försvunnit, även M29 försvinner, så är det bra med, det blir mycket bättre med tillgängligheten för funktionshindrade. Men när tillgängligheten ökar för dem, så ökar det för alla. Mm. Så den är viktig. Det är viktigt. Ja. Rätt svar var ju M31, det är bästa spåren. Men vad roligt. Men nu får ni också säga att så här, de siffrorna som du sa här är alltså då utveckling steg för steg här. Så det är 28, 29. Ja, precis. Ja. Pedalvagn fanns innan det, om man ska nämna. Så det är sånt här vi sitter och pratar på kontoret. Har ni lite att googla där hemma? Ja. Men jättekul, jättespännande att få lyssna på de här olika nedslagen i kollektivtrafikens historia och dess utveckling. Så stort, stort tack att vi fick lyssna på dig, Mikael, idag. Tack själv. Ja. Tack själv. Tack. Och som vanligt, om man har feedback, frågor, tankar, idéer och vill bolla dem oss, så kontaktar man oss på mobilitetspodden@iusinnovation.se. Eller så kommenterar man på våra inlägg, och sociala medier finns vi, och även på YouTube. Så är det. Med det sagt, återigen tack. Tack Anna. Tack. Ha en god dag.